Har du speciell anledning att droppa Grease eller? Nej det, jag bara tänkte bussen gick där liksom. Ingen annan som tänker likadant som oss alltså. Vad konstigt ändå. Greasy brukar ändå vara typ såhär 4-5 pers i. Men inte idag mani. David, varför du blir mod? Jag har en stryka på minus alltså. Ja, jag har minus. Nice. Nice. Jag har hittat 4 stycken områden redan. What? Det är ändå sjukt alltså. Malt brukar ta en hel match gör det. Åh, mannen vänta. Joss. Ja. Joss, kolla på mig. Jag ser inte dig. Jag tror hon är mitt hus alltså. Ja, henne är här vid mig. Kan du se, ser du något här? jag vill inte ska kolla på mitt hus, men helt plötsligt bara sprängs allting. Det är två här vid. Kom när de snubbar och stal showen alltså, vad tråkigt. Nej. Jag kan inte mejla riktigt. Åh, du är 66 på alltså. Ja, han är ett hopp alltså. Han är på sin kläder. Åh! På sidan med. Ser han. Tråkiga typer. Han knockar där borta vid macken. Snyggt. Åh, den landade på. Han är låg. Ja, jag träffar honom också. Jag kan inte bygga. Jag har inte nog kommit upp dit. Alltså ifall han kan titta hit så. Nej, jag springer. Jag har inte att bygga, men jag bygger upp dem istället. Det går att springa utan. Oh. Den klossade. Ja, han står kvar på samma ställe. Okej, okay, jag tar och bygger på baksidan. Oh, ja. Precis där kommer upp hit alltså. Vilken jobbig. Han bara, jag ska inte dö, stopp, nu ska jag dö. Så rör han inte på sig. Ja men alltså verkligen. Ja, jag ser inte jobbat mannen. Oh, bandag. Ja, medkit åt annars för det ska. Oh, medkit. Bara så. Hon kan byta mot miniskyddar. Nej, jag drack ju den sista. Nej, vilket as alltså. Du får ingen medkit. Du får en sån här istället. Jag går och checkar, jag tyckte annars sista bort också alltså. Nice. Du, vi skulle kunna ta riften sen där uppe, kom in i action. Absolut man. Nej, men jag tror på riften är det smarta sättet att dra ifrån sen. Att jag kan ta stinkbomb, lite granater, annars har jag typ allting. Gott att höra du. Har du bra vapen eller? Grå AR. En blå tack då. Det är för sig nice. Det är nice. Jag kommer inte ihåg att sätta någon annan AR alltså. Det ligger en ja. Grå till här men. Ja, jag är en blå, men jag inte, jag tror... Jag vill kanske sätta en grön, alltså inte såhär, någonstans. Hej, tårta! Tårta för days! Tårta? Det är nice ändå, det är kul att hålla till dem. Nej, ja, jag fick mig en challenge nu med 7. Oh, nice! Jag sa, bara i Greasy, alltså. Ja, men jag vet, men jag fick typ 5 stycken i första huset, jag fattar ingenting, alltså. Aldrig varit så förut. Och bra, där är riften, så det är chill. Kan kolla kistor. Ja, det brukar ju finnas kistor här uppe. Okej. Har du några bra ställen annars vi kan dra till, eller? Nej, det är ju mot tilten, typ. Det hållet brukar det vara. Ja, sant. Här minis. Nice. Och big. Jag klipper den stora, eller? Gör det. Pass den på dig fort här. Jag skriper den. Precis. David är känd över hela YouTube för att vara en bra mod, så därför blir det mod, David. Vart ska vi det, mannen? Vad tycker du? Helt upp till dig, du bestämmer. Mot flash kanske. Det brukar vara mycket folk där nu för det är kärlek där nu. Ska vi göra det då? Ja. Kan vi ta en tårta där borta så som finns? Tårta? Ja, så jäkla tårta. Vi kan ta hela den här lilla staden här med. Just det, kan vi. Loot for days. Det är lite hype i chatten här, för David. Han slurp här alltså. Ser ingen där uppe alltså. Ja, jag ser chill ut här. Mhm. That's the way, uh-huh. I like it.
jävla länge sedan den låter alltså. Ja, riktigt gammal godis. Faktiskt alltså. Nej, den där som var lite att lyssna på. Ja, ja. Klassiker. Finns en stor blå här ifall du orkar carry alltså. Ja, jag har redan en så jag kan ta den. Ah, okej, okay, nice. Har den ligger där på andra sidan. Där ja. Perfekt. Finns en kista på där vart folk alltså. Jag ska kolla min lilla fuskpapper på... Ja, gör det. Vart det fanns alltså. Som sagt, det är Flash finns det med. Ja, ah, men precis, den är också såg jag. Flash och Greasy, ja, okej, det är Flash som den enda alltså. Närmsta är... Risk Grease. Kul, nej men på riktigt är typ den närmsta. De är så jäkla utspridda på jobbiga ställen alla jävla tårt, jag fattar ingenting. Och just hade jag kunnat ta bilar till du ska göra de här Clay Pigeons. Clay Pigeons, ja, ja. Det är så alltså. Ja, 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 ja. Du får köra fem matcher för du får landa på fem olika ställen typ. Åh, oh, jobbigt. Du? Du. Var det där bakom oss, varför det? Frågan är om du var inne i... Du, jag ser att vi Flash har varit 100 människor. Jag bara kollar om de kvar tårtas. Ja, som sagt, Flash är ju challenge. Du ska öppna kistor. Är det typ... Aha, öppna kistor. Ja. Alltså sådana... Alltså man är dum ifall man tar dem förra veckan. Alltså ärligt talat. För det tar typ 30 matcher för att få upp kistor. Ja. Eller så väntar man två veckor och så tar en match upp kistor. Ja. För det är alltid på så här konstiga ställen liksom. Du fattar vad jag menar? Det är så här, om man vill gå för high kill games och verkligen försöker. Ja, oh, just det. Det är sant, ja. Han du dansade i båten, eller? Det gjorde jag. Då går vi tillbaka. Okej, jag har Paradise Palms Lonely Lord. Och... Paradise har vi inte ens landat i, alltså. Nej, vänta, vart det? Och Lazy Links. Just det, jag glömde ta den med Lazy Links. Ja, jag gillar hajan. Just det, vi dobblade därför. Och därför. Då fattar jag. Vad sa du? Vad tyckte du att du hörde någonstans? Lät som när vi är inne i själva fabriken, eller? Ja, uppe på berget är någon. North, typ. Ja, där det kommer från alltså. Eller det är som ja, berget nära. Bakom diskoteket, om man säger den lilla hyttan ja, okay. På berget. Där. Ja, det är ett hus där. Är det där eller? Ja. Ja, ah, nej, han hoppat vidare. Han har inte sett oss än. Är han nere, uppe, nere, uppe, uppe, nere? Uppe såg ut som alltså. Han spannade de här tomtekläderna på en drift. Åh, här nere är ju ett dropp. Oh, nice. Ja, det är två personer som springer. Åh, oh, de är lama. En elit. Nice, och han där nere är riktigt. Ska vi pusha någon eller så vi bara får bra av med team också. För de här har ändå fått lama och de har... Snyggt, man är snyggt. En knockat. Jag taggar... Nej! Sniper nej. Bakifrån. Men ja. du tar han. Ja, bra. Du hinner bak, lätt pressa mig alltså. Jag gör det. Jag har launchbar också. Kan jag komma med mannen? Det jobbar jag om de har det, men annars så är det lugnt. Okej, nice. Nice, Wilmer, grattis. Tack Magpro, king är du. Byggde in oss rätt bra alltså. Ja. Vi kommer inte ens själva hit ut. Nej. Ja, min är själv till också. Alltså jag är inzoomat på din rumpa nu. Yeah mannen, det kommer bli gud man. Det här är två stycken, ja du hade. Ja, jag har. Ja, jag ger mig två så får du en sån här. Okej, okay. Varsågod. Fast nu kan jag ju fan inte vara dumma. Fan, jag tror det fanns chug-jugglar och sånt där borta så kan jag ju gå dit och ta dem. Så jävla klantig. Vad för något? Nej, jag tog ju en stor först. Utan att tänka på att jag skulle ta minusen först. Jaha. Ja, det var dumt när jag droppade minus jag till det. Va? Ja. Du ser chuggarna borta i alla fall. Yes. Oj, klunkar den. Åh, P90 som en guds gåva alltså. Uff. Ja, du. Han är toppe. Båda låga. Sitter under. Akta skär. Nice. Han är under. Alltså de är ingenting. Man kan inte göra dem på P90. Alltså man kan inte göra någonting. Nej. Det är bara acceptera.
Du bara tackar och tar emot. Finns det en till här målet? Jag tycker ska ta det alltså. Ja, jag tror. Så sjukt alltså, det är så sjukt. Nej, till och med, alltså, jag släpper mig shotgun, det är ingen idé att jag ska ha liksom. Nej, men för sig, jag hade min... Men just det läget de hamnar i sånt där läge, alltså man kan inte göra så mycket. Nej. Men alltså någon står ovanför... Det här ska vi ta droppet här borta eller? Bara. Alltså vi behöver inte fler mekander. Två stycken är east. Om du ser dem, de springer dock utanför storm. Nej, alltså, och där borta. Ja, vad gör de där då? Jag gör röstar på att vi tar droppet sen så tar vi bara high ground. Ja. De här snubbarna, de här är ju bara förvirrande. Det är två stycken lag hitåt. Oh my god, men ska vi gå upp och ta high ground här? Jag ser dem där borta, det ser man. Ja. Vi kan ta med medkit. Kom, vi gå upp ett high-gun. Två stycken medkit, sorry. Då har jag två stora kvällar. Nice. Nej, han dog. No. Frågan är om de springer ner på looten. För då kommer alltså, 54 sekunder, mannen. Det är det. Om jag har dött så här förut, alltså. De är på väg ner mot looten, men frågan är... Du hade då, lost, där. Ja, så har jag. Det har jag. Jag har två stycken. Nice. De är båda rätt fram. Jag ser det. Nej! Han rörde sig precis. Ja, jag köttas här. Jag har 900 skott, mannen. Jag håller på hela tiden, okej? Jag tror han hoppar ner. Ja, de har gjort det. Nice. Han står där, jag köttar. Bara håll in knappen, man. Nej, men jag gör det, alltså. Det är... Oj, jag tror det. Jag tror nice, han gav man, upp, alltså. Det är så gud som det, eller hur? Ja, nu kommer stormen. Okej, jag ser för launchpad. Jag hittade också en launchpad, så nu har vi tre. Nice, mannen. Okej, vi tar safe lite och inte... Ja, gör det, vi har ändå två till. Så inte bara blir knockar, alltså vi är så jävla tråkigt där på det nu, alltså. Ja. Då gäller det att snabba dig fram en bouncy pad ifrån alltså. Ja, det är senaste där. Senare. Ja. Jag tyckte så två, en, ja du ser en där borta som bygger en aircraft. Ja, precis, broken. Två uppe vid broken. Nej. Ja, det är så. Ja, men ska så vi ta en... två olika lag. Okej, okay. Alltså vi borde ju nästan ta någon high ground. Alltså vi har ingenting nu att säga till dem. Ska vi upp till höger eller? För stormen är på väg. Åh, den är där ja. Den är inte high, ja den är... Hejdå. Nej. Det är jäkla bra man en finish av dem. Vilken snipe! Men han hade inget att säga till honom. Alltså han sköt ett skott på men han bara, jag ångrar. Alltså det var, det, han ångrade det där hårt man. Och han hade chug-jug och allt möjligt. Åh, nice alltså. Här är ju fight. Åh, du har skar alltså. Yeah, bro. Åh, du är utanför cirkeln. Nu har vi ingen jäkla mark, det är det. Nej, ja, men vi har nog ändå hyfsat här, eller? Ja, för sig alltså. Det är om någon skulle komma bakom oss, det blir lite jobbigt. Ja, de är där och bygger tegel. De bygger på tegel, jag vet inte om det är för att de inte har mycket material kvar, eller om de tycker om det. Ja, inte så mycket kvar. Alltså jag är ju minigun med min drömmardröm i sniper. Alltså jag kan köra men då måste pusha annars kommer jag bara, jag kommer bli taggad såhär tror jag. En är träffad med sniper. Ja, bra mannen. Håll i knappen! Jag gör det, jag blir skjuten. Jag fortsätter kötta. En knockad. Nice, yes! Man! Score! Åh, oh, det är två perskar. Jag tror det var någon som skällde bakifrån, alltså. Ja, jag ser dem. De är north. Alltså, kan alla bara fatta att de inte ska mucka med oss och vara minigan? Det här är ju... Jag känner mig hemsk. Du träffar ju fan allt, va? De har ingenting att säga till dem, liksom. Nej, det är bara att gilla läget. Jag är fortfarande large, alltså. Jag ser inte det. Jag har 12 traps också. Jag har också large där. Två stycken. Ja, men vi drar då. Vi åh, 10 sekunder storm. Fyra stycken hade jag visst. Oj, jäklar. Men du, vi måste... Hur gör vi nu? För de kommer ju se när vi bygger vår grej. Ja... Eller ja, här bakom berget.
Ja, drar han snabbt så får man. Så här får jag inte skjuta ner det. Nice. High ground till höger, typ. Eller ish. Åh. Ah, shit, vad gör vi? Alltså, ta en till launchpad, ta en till launchpad så drar vi rakt fram. Att jag bara håller emot nu. Ja. De launchpadar hit. Gör de. Han är över dig. Ja, det ska han ångra. Det ska han ångra. Vad är hans polare? Nej, strunta, jag vill pusha på honom så gott. Jag skjuter ner launchpadden bara så inte hans polare kan komma. Ja. Nej, jag ska bara ladda om. Åtta. Nej, han är redan här. Jaha, jag pushar på honom som är borta. Jag dödade honom. Nice, hans polare är precis bakom mig. Och kolla, han hade ingen launchpad. Okej, okay, jag kommer. Jag kan ta launchpad ifall du gillar. Han är död. Han är jättelåg, ja. Han är jättelåg. Jaha. Det är lugnt du har detta, man. Vänta, jag måste avsluta på rätt sätt. Jag vill göra det för mitt sätt. Jaha! Jag vill göra det för mitt sätt, alltså. Minigun gamet nummer ett, my man. Åh, jäklar. Du hade typ 3 kills med den också. Nej, typ 7 kills. Jag tror bara minigun kills och en P90 kill. Alltså, jag skojar inte ens. Jag skäms lite, men det är sant. Det var så det var. Jävla nice. Med minigun P90 så skar på det. Alltså, jag var lite sann något annat. Så jäkla lovigt, alltså. Helt sjukt. Hallå, Arlex. Bra GG, man. Bra att jag har spelat, alltså. Det är samma, man.